Då ska vi se, blir standardavvikelsen större eller mindre om värdena 9 och 11 läggs till? Och då var det så här att vårt medelvärde hade vi beräknat till 10. Så vi har ju då en spridning av talen mellan 5 och 13 och medelvärdet är 10. Om vi lägger till talen 9 och 11 så ligger ju de på lika långt avstånd men på var sin sida av medelvärdet. Och det här gör ju det att vi ändrar inte medelvärdet när vi lägger till på det här sättet. Men däremot så får vi då en mindre spridning kring medelvärdet. Så det vi får då det är att standardavvikelsen minskar. Så svar. Standardavvikelsen minskar eftersom spridningen kring medelvärdet minskar.